1322 i röd och 1323 i gul. Multiplicera täljare och nämnare med 3, det vill säga förläng med 3. Sådär. Så har vi A. 3 femtedelar. Vi skulle förlänga det med 3. Så har vi 9 femtondelar. B. En fjärdedel. Vi ska förlänga den med 3. Så har vi 3 tolftedelar. En fjärdedel. Precis. C. 2 niondelar. Förläng det med 3. Så har vi 6 tjugosjundedelar.